Vai, no, già, please stop during the vlog. Kolla hur rör. Oh, Marshall just gett en shoutout till han. Grönt hår. In och sabba. Ja. King är den. King, king, så ses vi. Så bara så på mig, King. Se på No Trace Doll. Vi också vloggare. Man känner shitty liksom. Vloggstation. Och jag är King. Gid, gid, gid. Charlie, säg hej då. Tjena vloggen. Subba. Kommentera, likea. Här har vi en mod. Och dela videon till alla ni känner. Farmor, farfar. Hej Roger. Subba på No Trace Doll. Det är en jättepopulär kanal. Jag vet att ni kommer gilla det. Sub på dem. Nej, vid jävligt nice. Du har inte köpt en Celsius. Jag blir så förbannad. Vänta. Alla som har Samsung, de är king. Alltså de är king. Vad tycker du om maten? Okej, han tyckte den var bra. Nice. Den var fett nice. Det var gud. Två väntar. Vi tar aktivitetsgrupp 1. Vi är aktivitetsgrupp 1 liksom. Men vill jag hålla i det här? Nej, det ska jag ha. Vi väntar för lite tid. Och där bråkar de lite. Men... ja, vi ska snart börja våra aktiviteter. Vi är liksom aktivitet 1, vilket är riktigt nice. Så vi sätter liksom igång. Glöm inte att subba på Mav Challenge IT. Han kommer också lägga upp en vlogg. Så jag tycker vi sätter igång liksom. Hans kamera är liksom där uppe. Där. Så. Vad sa du? Simon Linnéa ger sig själv shoutouts. Ja. Genom andra kanaler. Stämmer alldeles korrekt. Men jag filmar sen. Hej då! Nu har vi lite limbo. Här har vi pappen och kittet. Här är en bra på limbo. Hej, jag heter Mal. Jag ska bara se, vilka var ni igen där borta? Nej just det, nu kommer jag ihåg. Nu har jag fiskkarl, låt alla veta. Ja. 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 Ja.
Nu loggar vi här. Fattar Imre, Lili. Jag slog lite med kameran. Nu gör vi oss i korridoren. Vi vet inte riktigt vad det ska göra. Ni ser ingenting, men jag har så okej, hörni. Jag kom tvåa. Jag hade fett bra campställe. Men ja, hejdå. Okej, jag har hittat. Boys, jag har hittat. Men det här var mörker grej. Man glöm inte att tumma upp. Förlåt för att det låter lite. Men jag tycker det är så. Alla som är kvar är hittade. Eller vad man ska säga. Yes. Tumma upp videon för det här. Hejdå. Ska ni vara till slutet på denna vlogg. Jag glömde göra det i fredags eftersom att det blev ganska sent och vi kollade bara på typ film och sen typ bara chilla. Men skulle vi kunna nå 7 likes på denna vlogg bara för att det är min första, skulle jag bli väldigt glad. Så ja, hejdå.